Det här projektet Moby, det heter mobilt yrke. Mobilt lärande i yrkeslivet. I skolans värld så måste vi hålla oss till skolmål. Alltså vad en elev ska lära sig, det har man bestämt, Skolverket. Och det här språket är rätt komplicerat och lite teoretiskt. Men sen när du kommer till arbete så är det uppgifter som folk förstår. Och då måste någon sköta den kommunikationen. Vad är det jag menar egentligen? Och det här projektet syftar till att bryta ner de målen och göra kommunikationen mellan skola och företag mer begriplig. Vi vill att man ska lära sig det man behöver på arbetsplatsen. Fast samtidigt säkerställa det gentemot det som skolan säger att man behöver för att kunna arbeta. Mitt namn är Simon. Jag gör min yrkesutbildning vid Moby på Långstål. Det som lockade mig det var ju att få jobba på en arbetsplats med människor och få se hur verkliga livet går till. Och den stora skillnaden är att man lär sig mycket, mycket mer på en arbetsplats än vad man gör i skolan. Jag heter Mattias Arvidsson och jobbar som produktionsledare här på Långstål. Jag ansvarar för produktionen, personalen, och på den vägen så ingår Simon under mitt ansvar där jag handleder honom i arbetet. Genom att använda studiemodellen Moby så tycker jag att man får en tydligare bild av vad eleven ska göra hos oss. Det är lättare för mig tillsammans med läraren att bena ut vad det är Simon i detta fallet då ska ha med sig. Jag tror att det finns en vilja hos alla utbildare att utbilda till det som efterfrågas. Och det här är ett sätt att få ännu mera grepp på vad är det som behövs. Vad är det eleverna behöver kunna när de ska ut och jobba? Och det är allt ifrån ett restaurangkök till, i det här fallet, en industrilokal. Det är positivt att man har gått igenom de här kursplanerna då och försöker förenkla dem. Det är ett himla jobb att läsa igenom och få rätt på allting. Moby då, det känns som att man benar upp det lite grann lite bättre. Jag ser att det är väldigt verklighetsnära. Eleven får se vad det är som gäller helt enkelt. Det är konkret, det är direkt. Det är nu det gäller. Jag kan ju göra kurserna på olika vis. Och kommer ut på en arbetsplats så kan jag se vad de har för utrustning. Så det kan vara samma kurs, men ser inte likadan ut på olika arbetsplatser. Man kommer ju lättare ut i jobb. Man är mer anställningsbar direkt. Och att företagen får med att forma förhoppningsvis blivande anställda. Det är det här de ska göra. Samtidigt så säkerställer vi att eleverna får en kunskap som fungerar på andra ställen också. Fördelarna är att man kan vara med och forma en person som passar i en framtida organisation. Sen så tycker jag väl att som företag har man ett ansvar att helt enkelt få med nya medarbetare i denna branschen. Dels så behöver vi ju föryngra vår arbetsplats så att säga. Idag är vi ganska många äldre här och man behöver lite blandning ungt och gammalt så att säga. Och här kan vi ju vara med och styra lite grann utbildningen i vår riktning och till vårt behov. Jag tror att det kommer vara mycket bättre förberedda än vad de som kommer direkt från skolan på arbetslivet. För att man har gjort sin utbildning på en arbetsplats